Grandessa är faktiskt så finskt som ett båtmärke kan bli. Varvet ligger i självaste Karleby som är världskänt för sitt båthantverk. Men varför valde man då namnet Grandessa? Kanske för att man ville ha betydelsen storhet, och det är just det som Grandessa betyder. På finska så säger man Soros. Kanske skulle heta Soros istället. Det här är Grandessa 28 OC, alltså Open Cabin. Och det här är en uppföljare till 27-fotaren, och den har fått ett fantastiskt lyft i form av den här härliga solbädden. Förut var det här ett helt stängt utrymme som man inte kunde gå bak på. Det fanns alltså ingen direkt badbrygga heller, bara en liten snutt. Så badbryggan har också blivit jättelång och stor och förnämlig. Det här är ju en helt fantastisk plats. Man bara tar det här sätet, sittplats, liggplats. Och så kan man njuta av det här. Det känns som att man liksom inte har någonting nedanför fötterna förutom havet, vilket är ju otroligt trevligt. Drickahållare. Man får plats med 2 jättestora öl per person. Så att, vad har man att klaga på? Det enda skulle vara att man måste få en liten varning innan någon drar full gas. För då blir det rutschkana, kan man säga.